Hej och välkomna till dagens sändning där vi tar upp planerna för Malmös nya mässhall och de lediga ytorna på Gullbergsvassterminalen i Göteborg. Men först ska vi bege oss till Stockholm där Norrporten nyligen investerat i sin första fastighet och det med besked. I mars förvärvade de Skanskas Flatiron Building vid Norra Bantorget och nu letar de efter fler möjligheter i huvudstaden. Vi har fått en pratstund med Jörgen Lundgren, vice vd på Norrporten, där han berättar mer om planerna. Vi har ju faktiskt i flera års tid analyserat och tittat på Stockholm också och räknat på en hel del affärer. Och när vi då fick möjligheten att förvärva den här Flatiron Building så kände vi att för Norrportens del så var det helt rätt. För vi tror väldigt, väldigt mycket på det här området. Det blev ett ganska stort förvärv då på storleksordningen 850 miljoner. Men det här känns oerhört bra för oss och nu så tittar vi ju på att göra ytterligare affärer. Ja, just nu tittar vi väldigt mycket centralt, men det kan också bli aktuellt. Och ska man ha projekt eller projektutvecklingsfastigheter, då kommer man ju lite utanför. Och det som är viktigt för oss det är då att vi jobbar ju väldigt mycket med våra befintliga hyresgäster som vi har på. Ja, vi finns ju då i Sverige då från Luleå i norr till Helsingborg i söder längs E4, men även nu i Köpenhamn och Hamburg. Och då får vi mycket frågor från våra hyresgäster, kan inte ni hjälpa oss i Stockholm? Så att vi har flera sådana nu förfrågningar och då försöker vi att hitta lämpliga objekt och utveckla för att tillfredsställa de här behoven då. De stora ytorna på Gullbergsvassterminalen i Göteborg som blivit lediga i och med DHLs flytt börjar fyllas upp med annan verksamhet. Älvstranden Utveckling har tecknat kontrakt med både Västra Götalandsregionen och JMS Event. Västra Götalandsregionen satsar på att bygga upp en konferensverksamhet och JMS Event hyr 4500 kvadratmeter där man ska skapa Sveriges största go-kartbana för elbilar. Älvstranden Utveckling äger hela terminalområdet och vill i väntan på de infrastrukturella projekt som berör hela Gullbergsvass och centralstationsområdet göra något bra av lokalerna. Malmö behöver en ny mässhall och det verkar som om Hyllie är den självklara platsen att bygga en ny anläggning på. Stadsbyggnadsnämnden har godtagit ett förslag till detaljplan som gör det möjligt att uppföra en mässanläggning plus bostäder norr om Malmö Arena. Den nya anläggningen är tänkt att på sikt ersätta den nu stängda Malmömässan i Västra Hamnen, där Diligentia har omfattande planer på ett helt nytt kvarter. Och det var allt jag hade för idag, men nästa vecka är det som vanligt dags för en ny sändning. Ha det så gott tills dess!